D1000 entreprenaddumper. Lite annorlunda utformning i baljan, lite rakare kanter. Enklare då om man har dem bakom en grävmaskin att plocka materialet ur. På den här är även en mekanisk baklucka. Men har ändå möjligheten att öppna den åt höger sida och kunna lasta eventuellt en mindre grävmaskin på. Den här är utrustad även med en överlastningsskydd i fronten. Även den för att förenkla om man tar med grävmaskinen så inte något material rinner över.